Källström har lagt upp den, det är han som mätt ut avståndet. Ja, men alltså det är läget. Sebastian Larsson också, men han tar den, Kim Källström. 19 meter från mål, Källström skjuter över muren, i mål! I mål av Kim Källström i 14 minuten! En frispark med underbar precision! Och Sverige leder med 1-2 mot 0! Sverige leder, Sverige leder, Sverige leder! Efter en kvartsspel på Råsunda! Kim Källström! Jajamän! Oj. Ja, men Sverige leder! Vilken frispark, vilken frispark! Fram mål! Underbar och hård, bra överskruv, inte en chans. Källström ska lägga ut bollen i vänster ytterposition på Peters som har hög fart. Domaren fick ducka för att undvika att träffas av bollen. Peters får den. Svenskarna vill ha offside, det blev inte så. Pitching lägger bra, det är farligt där inne. Huntelaar lägger boll! 1-1 håller han, Klas Jan Huntelaar. Sen svenska försvaret halkat och ramlat inne i eget straffområde. Olyckligt, oturligt. Och Klas Jan Huntelaar fortsätter ösa in mål. 12:e i det här EM-kvalet. Och Holland har redan kvitterat i den 23:e minuten. Ja, lite väl enkelt här, men det beror också på att Martin Olsson halkade här. Och Sebastian Larsson kommer inte upp i duellen med Huntelaar. Men han är suverän. Det är suveränt inlägg och Peters vänster. Jag ska gå med straffen ut till höger inne bollen i detsamma då. Upp med Mellberg där inne. Toivonen där bollen så skjuter han över. Nej. Ola Toivonen får sitt livsmöjlighet på Råsunda. Från 6 meter rakt fram ifrån målet. Alldeles gratis möjlighet för Toivonen när han sätter bollen 2 meter över. Oj. Vilken chans för Sverige. Ja, vilken möjlighet. En makalös chans. Vidare till Van der Wiel som är långt ute till höger. Det är många gulklädda emellan. Han spelar bollen centralt på Van der Vaart. Och han med vänsterfoten in i mitten på en frispelare. Holländare direkt mot kommer. Åker räddare till Nickasson. Isaksson räddar inte, det 2-1 till Holland. Dirk Kuyt nickar 2-1 till Holland. Och det är mycket som talar för att det är det målet som betyder att Sverige kommer att få kvala sig vidare mot EM-spel. Ja, det är ett fint anfall. Det missade det i offside-taktiken på lyftning. Det var någon som släpade det. Och han gör en kanonräddning, Isaksson, i första läget. Om nu Toivonen nickar in bollen mot Delmander som kommer i straffområdet och så skjuter han bollen på en hand och det är straff. Det är straff för Sverige. Jori Mathijsen tar med handen, bra nickat och Toivonen fram till Delmander. Han lyfter in den och Jori Mathijsen upp med handen. Omedelbart straff för Sverige efter 4-2-1, 6 minuter andra halvlek. Nu kommer signalen, Larsson fram för att skjuta med höger, han träffar bollen där. Ja. Så förvaltar straffsparkar. Sebastian Larsson 2-2 i 52 minuten. Det händer grejer i den här matchen nu. Ja, det är helt underbart faktiskt. Det är alltså en sån snabb replik på 2-1. Då är Sverige vidare. Så lustigt är det. Här kommer Elmander för Sverige. Straff mot Mathijsen. Han är före Mathijsen. Han går ner på kortlinjen. Han spelar en boll, sätter den bakom. Och bollen går för Toivonen som skjuter. Mål! Sverige. Toivonen kvitterar på sig själv. Och Sverige tar ledningen med 3-2. Vad händer här allt? Det är mål överallt. Mest hela tiden. Holland 2-1. Sverige kvitterar på straff. Och nu är det 3-2. Toivonen i 53 minuten. 3-2 till Sverige mot Holland. Toivonen. Oj, vad snabbt inkast. Han balanserar på linje med den, Elmander. Han vågar inte gå dit, Mathijsen. Och det blir ett mellantinpassning till Källström, tror jag. Och så kommer bollen. Suveränt vänsterskott av Toivonen. Jag har framför Holland förresten. Tredje också. Långkast från Elm kommer in i straffområdet och studsar vidare till Elmander som bröstar i mål för Toivonen som missar. Slår hål i luften. Elmander på det tur och skjuter mot det redan. Under hur gick den duellen Toivonen och Peters är det, de båda PSG-spelarna. Oj vad han har. Men väldigt nära att han fick till det här Toivonen. Såklart. 32 meter till mål och det är Huntelaar först som kommer fram och träffar bollen med högen där. Den är hård och det är bra och det är jättenära men den går utanför. Tack och lov. Rickard, berätta vad du upplever och känner en kvart in i andra halvlek. Sverige leder med 3-2. Jag kan ju berätta om en match i matchen som håller på att ta Sverige till EM. Det är den mellan Johan Elmander och holländska mittbacken Joris Mathijsen. 3-2 till Sverige, 6-1 i hörnet för Holland. Kommer Van Bommels hörna då, Isaksson kommer inte ut. Han halkar ju på mål innan det kommer Nico som räddar han med benet. Isaksson halkar i första läget, blir liggande men gör en benparad som är briljant på Huntelaars räddning. Och Sverige kan kontra, kör nu Sverige. Jösses Isaksson, vilken huvudrollsinnehavare han blev. Martin Olsson kommer springa längs vänstersidan. Van der Wiel före och rullar hem. Ja, men det är ju fruktansvärt dålig markering. Och så kommer Rasmus Elm med ett försök från långt håll. Och det är ett jättebra läge med det hörna för Sverige. Elm slår en fräckis från 45 meter mot bortre krysset. Och målvakten Formbad blev överlistad. Men han upp den precis för att rädda till hörna. Det hade varit det mest klassiska målet på Råsund i alla fall i år. Ja, det går mot krysset. Den går mot krysset. Ja, den går in alltså. Det är bra gjort av målvakten. Men det är mycket vakant gjort av Rasmussen. Mycket bakåt. Det går bra på Gregory van der Wiel. Upp med hela laget. Nu kommer lyftningen i mitten. Det här är helt avgörande. Mellberg nickar undan första gången bollen utanför straffområdet. Domaren stoppar klubben. Pipan i munnen och blåser frispark för Sverige. Ja, det var ingen frispark för Sverige och varning på holländsk spelare. Van der Vaart.
Men det är, det är slut nu. Det ska vara slut. Det har gått 2 minuter av stopptiden. Och svenskarna jublar upp mot publiken till. Sverige har frispark vid eget straffområde. Sverige tycks besegra Holland med 3-2. Domaren tittar på klockan och blåser av. Han blåser av. Ja! Sverige besegrar Holland. Sverige är i fotbolls-EM 2012. En prestation av svensk landslagsfotboll och Erik Hamrén av nästintill brandklass. Holland har förlorat. Holland har förlorat med något av det bästa de har. Vice världsmästarna gjorde vad de kunde. Men Sverige vände i andra halvlek och besegnar Holland med 3-2. Och svenskarna är fullständigt utom sig av lycka i mitt cirkel på mitt punkte på Råsunda. Sista tävlingsmatchen för svensk landslagsfotboll på Råsunda. Och det slutar med en glädje hög på mittlinjen. Sverige igen. Och det är banne med allt. En brang och ingenting annat. Vilken prestation, vilken insats och vilken seger. Ja, det är så underbart att se killarna. Vilken laginsats. De jobbar så oerhört för övran. De har planerat det här, hur de ska hålla att holländarna som är så fruktansvärt passningsskickliga. De gör det svårt för dem. Och vi spelar en sån otroligt taktiskt duktig match här, tycker jag. Alla ska ha en stor plus.